Hej! Välkommen ut i skogen. Jag heter Mats Olsson och jag är professor i markvetenskap vid Sveriges lantbruksuniversitet. Och jag har tänkt att berätta för er lite grann om hur en någorlunda normal svensk skogsmark kan se ut. Nu så står vi ett antal mil norr om Västerås i en bergslagsskog, ungefär 200 meter över havet. Och jag ska börja med att säga att marken är ju någonting som är helt nödvändig för vår existens. Den ger oss fiber som vi kan använda till mycket. Vi kan göra papper, vi kan bygga, vi kan till och med göra textil av den. Den ger oss mat, vi kan odla på marken. Det finns djur på marken. Den ger oss biologisk mångfald, den ger oss bränsle. Den ger oss rekreation. Den ger oss ett utrymme som vi kan vara på, leva på. Och det i sin tur betyder att vi måste lära oss att hantera marken på rätt sätt så att den hållbart fungerar i generationer framöver, för evigt. Och för att kunna göra det så måste vi ju förstå hur marken är uppbyggd, hur den fungerar. Och hur vi behåller bördigheten och egenskaperna. Och då har jag tänkt att vi nu ska se på en markprofil och diskutera lite hur den ser ut, vad den består av och vad som händer och hur den kan användas. Då ska vi alltså se hur markprofilen är uppbyggd, hur marken ser ut. Och då har vi gropen här, markytan nere i djupet. Och då kan ni se att det finns flera olika lager eller horisonter som vi markforskare säger i den här profilen. Vi kan urskilja ett översta rätt svart eller svartbrunaktigt lager. Under det så kommer en betydligt ljusare jord, vitaktig. Och sen kommer ett lager som är rätt rött. Och sen längst ner så kommer någonting som är mera, vad kan man kalla det för, jordfärgat, brungrått, kanske någonting i den stilen. Och hela den här sekvensen av olika lager och horisonter kallar vi för att det är en jordmån, en jordmånsutbildning. Och just den här jordmånen när det ser ut på det här sättet kallar vi för potsål. Och i mitt tycke så hör det till en av de vackraste jordmånerna som vi har i hela världen med just de här färgskiftningarna. Men bildningen är spännande. Det här mörka lagret allra överst, det är några centimeter mäktigt, kanske 5 centimeter. Det är ett lager som består av multnande barr, kvistar och annat organiskt material. Det är alltså den förna som har ramlat ner från träden, hamnat på markytan och sen som bryts ner här med hjälp av olika mikroorganismer och markdjur. Och längst upp förstås så kan man hitta fortfarande rätt intakta barr, men lite längre ner här så är barren så pass nedbrutna och förändrade så vi kan inte längre se att det är barr. Men vi brukar kalla det för här för ett helorganiskt lager. Det består bara av organiskt material. Sen kommer mineraljorden, alltså moränen, under. Och det där att det organiska materialet ligger rätt skilt ifrån mineraljorden, det i sig visar att här finns inte särskilt mycket dagmask. För det är de som blandar om. Här är inte särskilt mycket omblandning. Den förna i form av barr som landar på markytan ligger där och bryts ner. Men sen mineraljorden, ja, den var vitaktig överst. Och det lager brukar vi kalla för blekjord. Och sen kommer det där som lite rödaktigare under. Och det brukar vi kalla för rostjord. Och vad som har hänt här, det är att nederbördsvattnet, regnvatten, smältvatten, kommer uppifrån, rinner genom markprofilen, genom det här översta humuslagret. Och när det rinner igenom det så löser det ut organiskt material. Det blir som nästan som en sorts tevatten som rinner ner i mineraljorden. Och det här organiska materialet löser ut en mängd ämnen ur mineraljorden. Hjälper mineraljorden att vittra. Och det är viktigt. För det är ju en del i försörjningen av växtnäringsämnen för träden som kan ta upp en del av det som vittrar fram.
Men sen följer de ämnena som vittrar fram, följer med det här nedrinnande vattnet nedåt i profilen. Och vad som sen händer är att järnet fälls ut en bit längre ner. Och då lägger sig järnet som utfällda rosthinnor kan man säga kring partiklarna och ger den här rödaktiga färgen. Många andra ämnen, kalium och magnesium, kan rinna vidare genom markprofilen ner i grundvattnet och bort med grundvattnet. Men järn har en benägenhet att till stor del fastna i markprofilen. Därav den röda färgen. Det är helt enkelt rostfärgat. Det här indikerar förstås att vi har ett överskott av nederbördsvatten. Hade vi varit i ett torrt område, Sydeuropa, Nordafrika, så hade inte det hänt. Därför att det finns inte så pass mycket vatten som rinner markprofil, som rinner genom markprofilen. Men här i Sverige regnar det tillräckligt för att vi ska ha en stadig ström av vatten genom markprofilen. Och då får vi den här bildningen. Så det visar alltså på nederbördsöverskottet. Och det visar också att marken innehåller järn. Den visar att bördigheten är hyfsat bra, men inte sådär alldeles i topp. För hade den varit alldeles i topp, då hade vi haft dagmaska här och då hade det varit en omblandning i markprofilen och det har vi inte. Så en hyfsad bördighet åt det bättre hållet och nederbördsrikt. Det är vad markprofilen kan berätta för oss här. Men ett bra underlag för den skog som vi har sett växa här. Ja, nu när vi har sett den här markprofilen och sagt att det här är en potsol, så ska vi göra något spännande. Vi ska förflytta oss härifrån, kanske cirka 100 meter. Vi kommer att gå över samma typ av mark, över den här finkorniga, moiga, siltiga moränen till en annan grop. Och så ska vi se hur den ser ut. Ja, nu står vi alltså, som jag sa, inte mer än 100 meter från den föregående gropen. Och det är samma jordart. Vi hittar här samma kantrundade stenar skapade av inlandsisen. Och moränen, den är lika finkornig. Och vi kan se en helt annan markprofil. Och om vi börjar nedifrån kanske, så kan vi känna igen det här underlaget. Det är det som isen avsatt en gång i tiden och som fortfarande är opåverkat i huvudsak. Sen hittar vi det röda lagret, det som jag kallar för rostjord, ovanför. Men sen ser det annorlunda ut. Härifrån och hit upp, här finns ingen blekjord som vi hittade där nere i den föregående gropen. Utan det här är ett skikt som är kanske knappt 3 decimeter mäktigt och det är brunfärgat rakt igenom. Det är lika brunt här nere som det är brunt här uppe. Och gränsen mot rostjorden här är nästan knivskarp. Vi hittar inte heller samma tydliga lag av organiskt material på markytan som vi gjorde vid den föregående gropen. Det finns en antydan till det här, men det är bara någon centimeter mäktigt. Det här skiktet då, vad är det för någonting? Ja, det är mineraljord i huvudsak, men det innehåller en hel del organiskt material. Och det organiska materialet är brunt eller brunsvart i färgen. Och det ligger som hinnor på mineralpartiklarna och gör hela den här packen brunsvart till färgen. Varför är det annorlunda här än på den förra gropen? Vad är det som har hänt här? Ja, det finns en mycket enkel förklaring. Det här var åkermark en gång i tiden. De här granarna, som vi sa, de är cirka 80 år gamla. Så här var det åker, kanske på 1930-talet. Här fanns en bonde någonstans här i närheten som brukade den här marken. Och han plöjde. Han plöjde varje år. Och när han plöjde så gick plogen ner ett par tre decimeter i marken och blandade om. Han förde ner växtrester. Han förde ner stallgödsel och blandade om det som man kallar för matjorden
ned till knappt 3 decimeters djup. Och då har man ett likformigt lager här. Och det finns fortfarande kvar, fast det var 80 år sedan som det bildades. Det kommer inte finnas kvar i all tid, för att så småningom kommer den så kallade potsuleringen ta över här och vi kommer få blekjord. Men det är en process som tar tid. Matjorden finns kvar. Vad lär det här oss? Jo, det lär oss att den här marken faktiskt är brukningsbar som jordbruksmark. Den har brukats som jordbruksmark. Den kan brukas som jordbruksmark. Skulle förmodligen avkasta hyfsat bra om den sköts på rätt sätt. Och då kan man ju fråga sig, varför är det inte så längre då? Varför slutade markägare med jordbruket här runt 30-talet någon gång? Ja, tiderna förändrades. Arbetskraften blev dyr. Stora, tunga maskiner infördes i jordbruket, vilket i sin tur krävde stora arealer. Här var åkermarken alldeles för liten. Här gick det inte att få lönsamhet med den tiden. Och naturligtvis, den här bonden, eller markägaren, uppnådde väl med tiden hög ålder. Och hans barn kanske inte ville ta över det här. Och det lades ner som jordbruksmark. Men det kan vara viktigt att komma ihåg att den här marken finns. Och vi ska vara ödmjuka inför markanvändningen. När vi går omkring och tittar på skogarna så tror vi här är skog, här har alltid varit skog. Nej, så är det inte alltid, utan det kan vara ett jordbruksmark. Och vi måste också vara ödmjuka för framtiden. Det som är skog nu kanske kan bli något annat i framtiden. Det här kan bli jordbruksmark. Är det så att klimatet förändras? Är det så som FAO säger att livsmedelsbehovet kommer öka med 70% de närmsta 30-40 åren? Är det så att vi måste ha ökad självförsörjningsgrad i Sverige, så kan det bli aktuellt att odla sån här mark igen i Sverige. Och då är det viktigt att veta att den finns. Det kommer bli dyrare, för det är massa sten naturligtvis, så det är jobbigt kanske att plöja den här marken. Mycket jobbigare än att ta hand om en lerjord. Men är man hungrig så är man ju beredd att betala för det. Och produktionen kan säkert bli hyfsat hög.